farligt läge där för Örebro. Det är inte offside heller. Sjölander har Nevalainen med sig då. Han spelar Nevalainen och 1-0 är ett faktum där för bortalaget. Ett litet sweaty goal för Brolin Munters del då. Det blir inte så konstigt heller med tanke på vilka forwards som hade förra året och vilken, jag tänkte säga, alla hade en toppensäsong. Och vass läge och det är mål, Ljusdor. En lite slumpartad boll där som, jag tror det är Emil Järbing. Domaren tycker det är på boll. Vänder åt andra håll då, Jonas Pettersson i vinkel. Gillar han ju, och det smäller bara i bortre. Nummer 14, Jonas Pettersson. Oj, oj, oj. Pettersson och Svartsjö uppåt och Blomqvist på mitten. Och Nevalainen som gör mål där. Ja, jag står nästan och sover här, men jag blev så chockad när han missade bollen i första läget. Men den går rätt på bladet på Erik Svartsjö istället. De kan driva upp och tappa bollen där, men det går fram till Rasmus Gustafsson. Och det är mål! Det blir helt fel där, men bollen går fram i alla fall. Så det är stor eloge, men det kanske är någonting de ser fram emot en liten härlig åka iväg. Det är ju Mortimer, och vilken passning av Tobias Blomqvist till Jonas Pettersson! Och 4-2 är ett faktum, Jonas Pettersson återigen! Söder som slår ner den där också, får fram att Jonas Pettersson och spelar han till Skröden. Han spelar till Rasmus Gustafsson också, kommer i vinkel. Och då kan det hända grejer! Rasmus Gustafsson rätt upp i taket! Nu leder med 5-2 då. Folkesson då, driver upp på eget våg, nu kan han lägga över den där. Får inte över han, men han får med sig bollen själv och 5-3. Folkesson på eget våg, helt själv. Lundgren i mål, men tyvärr då för Ljusdals del utanför. Sjölander då, hittar han ut i Sjölander? Ja, men det gör han ju! Farligt läge då, och få in den där också till Nikko Nevalainen! Ljusdal, kan man vända då? Kan man få ut den där också? Men det får man ju! Isak Froberg då, kan han gå runt? Nej, han petar tillbaka den istället till Edvin Nilsson som går på eget avslut! Edvin Nilsson rätt upp i taket! Ovanför Sebastian Lundgren och 6-4 hemmalaget! Dagens fight här på Idrottsparken. Variant av Ljusdal, spelar till Svartsjö som går på eget avslut och den sitter faktiskt! Elias Svartsjö, han får in den där, jag vet inte på vem, och Nevalainen kastar klubban här! Nu är man ändå lika många på plan, kommer öppnas upp sig lite mer ytor nu då. Brolin Munter där som kommer perfekt, och vilket snygg dragning av Brolin Munter! Då kommer in och stänker dit den! Isak Froberg hittar fram till Brolin Munter och han gör inga misstag där! Lägg ut den där, det är synd att inte Jonas Pettersson hade tillräckligt med fart, men det vänder åt andra hållet då. Är det Strand? Det är Strand! Som lägger över den där till Oskar Larsson. Och 8-5 är ett faktum. 82 minuten. Ja, det är... Adrian med bryter där, men ska spela händen. Och där är Jonas Pettersson på en liten offensiv ride. Går ut i vinkel. Och avlossar också hinnen där! Jonas Pettersson smäller dit den där. Och 9-5 är ett faktum. Lite mindre nu när Strand kommer i drömlägen. Och hittar han inte Flodström? Nej, det gör han inte! Utan han slår den på Jonas Söder och in i egen kasse faktiskt. Ett självmål. Ja, det är inte alltid man ser ett självmål. Som tur för Jonas Söders del.